Tjena och välkomna till ett nytt avsnitt utav Hembryggning för alla. Och vi ska fortsätta med våran persikosider som vi har gjort på Drinkmix idag. Den har ju stått ganska länge här i, ja vad kan det vara, en månad drygt skulle jag tro. Så vi måste ju såklart ha någonting att dricka till det här också. Så att vi ska köra våran Malt Magnus West Coast IPA här. Sista flaskan som faktiskt jag sparade, jag gjorde etiketter för att faktiskt låta ut dem i 2000 subs avsnittet som vi skulle låta ut grejer, men det blev ju aldrig av. Så att vi får köra ett 3000 subs avsnitt istället, där vi låter ut massa goda saker som får bygga ny öl bara, så jag kan låta ut. Kanske blir det en flaska av den här sidan, vem vet. Så ja, vi ska fortsätta med den här idag, men skål först. Ifall. Den har hållit sig ganska bra den här ölen faktiskt. Den är jävligt god. Mycket humle smak kvar. 9,5%. Det är nog det starkaste ölen jag har bryggt faktiskt. Men skit i det. Jo, vi ska titta på den här persikosidern nu. Och som sagt, den har stått där en månad. Vi har tagit lite hydrometervärde och den borde ha. Men vi ska ta ett nytt idag för säkerhets skull. Bara för att vara säkert, helt säker på att den har gäst ut. Och det har den inte det, så spelar det ingen roll. För att jag tänker att vi ska tappa över den på en ny gallanflaska. Vi ska döda gästen. Och så ska vi sen efter det kanske, eller det gör vi kanske idag förresten, vi får se hur vi gör. Men jag har faktiskt köpt en ny drinkmixflaska som vi ska späda på den här, om det nu är så att den är lite för smaklöst, vilket jag skulle kanske misstänka att den är. Men ja, vi ska betala ett hydrometervärde först. Så det är någonting. Sprutan är förberedd och ihopsatt. Ska vi se här, vi ska ha en 70 centiliter som det brukar gå åt för att göra ett hydrometerprov. Fan, den ser den här. Vi får köra lite till 70. Kanske bara ett. Kanske bara en deciliter. Vi tar 30 till. Och så länge sedan jag gjorde det här nu, så att jag har fan glömt av. Så, vi kör 30 till. Milliliter alltså. Jag vet inte om jag sa någon enhet. Men så där, ja, den ligger ju på 1,9 eller 0,990 eller något sånt där. 0,994 typ. Så att allting klart. Totalt utgäst. Ska vara helt torr den här då. Så vi lägger den här åt sidan så länge. Och så ska vi då komma till det riktigt spännande. Det vill säga att få en liten hum om hur slutresultatet blir. Vi ser hur den ser ut. Ja, den ser ju faktiskt, när man ser den i stora flaskan ser den lite grumlig, men det är ju för att det är så mycket volym liksom man ser igenom. Men på i glaset så ser det ju rätt okej ut tycker jag. Väldigt champagnefärgsaktig, fast den skulle vara lite mer rosa skimrande hade man väl tänkt sig, med tanke på hur original persikofärgen ser ut. Luktar ju faktiskt lite jäst fortfarande. Men ja, jävligt god smak faktiskt. Lite vattnig. Men fan, jag kommer inte ihåg hur mycket. Det smakar rätt mycket alkohol faktiskt. Jag kommer inte ihåg hur mycket vi satte på den här. Vi får väl lägga det här nere för er som inte har sett första videon. Ganska mycket kolsyra kvar i den faktiskt. Så
när vi har tillsatt gäststoppet så ska vi väl försöka skaka ut det där också. Så ja, vi gör väl så här att jag tappar om det här på den här till den här och så med häverten och så ska vi se om vi kan ja fan, vi gör nog, vi dödar nog gästen först kanske, i och med att vi kanske behöver tappa om en gång till, vilket gör i samma video vi gör allt detta i ett avsnitt liksom, så att vi är snart tillbaka. Men jag tappar över det här på en ny gallonflaska och så ska vi döda gästen, så börjar vi där. Så där. Då har vi tappat om och det blev ju, kom ner ganska långt ner faktiskt, för att inte få med någon bottensats. Jag lutade flaskan lite i slutet så att man fick upp det sista liksom. Bottensatsen var ganska lös, men så därför var det jävligt tur att vi, eller att jag lyckades få den så pass klar, eller fick inte över någonting vad jag såg i alla fall. Men jag har då ett halvt paket gäststopp här som jag tror de ligger på 5 gram i vanliga fall. Så vi kör i det här bara för vår säkra sida. Så. Och så ska vi ha den nydiskade och desinficerade silikonproppen. Och nu ska vi försöka inte att skjuta iväg kroken här då, som vi brukar göra, eller brukar, men som har hänt ett par gånger i alla fall. I och med att det var lite kolsyra kvar. Ja, det hör ni redan nu. Så. Ska det bli skönt att få ut det. Så ska väl detta få stå i par till dagar eller någonting. Nu är det ju Kristi himmelfärdsdag idag. Eller säger man afton? Jag vet inte. Men, och det är torsdag. Jag tänker att vi tar väl det här till helgen på lördag. Imorgon är det konsert i Göteborg. Då ska vi dit. Jag har en kompis. Och tänkte dra till Vega Bryggeri. Det har vi inte varit förut. Det ser jävligt trevligt ut. Så att det ska bli spännande att se hur de har det där. Vi ska... Konsertlokalen ligger bara på 100 meter därifrån. Så det blir nog bra. Så ska vi se... Ja, gästhöret har vi bort den. Så det är någonting jag tänkte, jag får fylla på lite mer. Det kanske inte behövs. Det finns lite starten i botten där. Så ja, nu får du väl vänta till på lördag då, så ses vi då. Jag hoppas man inte är allt för bakis sen gårdagen då. Ja, välkommen tillbaka. Och det har inte gått... detta är inte dagen efter konserten kan jag säga. Det har väl gått en 2 veckor sen vi var på konserten. Och gästen är ju såklart död sen länge. Så vi ska fortsätta med den här nu då. Jag har tappat om det här till ett nytt gärdskärl, även om det inte... var någon bottensats efter vi hade liksom dödat gästen, men jag tänkte för säkerhets skull så gör vi det ändå. Så vad vi ska göra nu då, det är ju att vi ska, för jag smakade på det under på drycken under efter omtappningen och den smakar ju inte jättemycket persika, så jag tänker vi ska försöka åtgärda det här genom att fylla på lite mer. Jag köpte ju en, jag misstänkte att det skulle bli så här, så att jag köpte ju en extra monin, eller hur den nu uttalas. Moni, kanske på franska. Lesteropte moni. Jag köpte en extra då. Så jag tänkte vi ska väl testa och hälla på kanske halva den här då. Det blir ju en jävligt dyr sida, men jag tänker att det blir ju inget, detta blir ju bättre än antagligen något där man kan köpa på bolaget, så att det får vara värt lite extra pengar det här tycker jag. Så vi kör väl i... Ja, vi kör i halva tänker jag. Och så, för er som inte har... Ja, nu är detta andra segmentet i denna video, så att ja, ni hänger ju med på vad som händer. Så jag behöver inte förklara. Jag tänkte att det här var ett nytt avsnitt. Men
Det ska vi se här då hur mycket vi kan få i. Och sen så ska vi kolla också ett kilometervärde. Så att vi har... Fan, det blir lite mer hälften. Så att vi har en bra sötma i det här också. Jag sitter ju nu och dricker på den här fantastiskt fina, om ni ser på färgen där. Detta är ju en äppelcider som vi gjorde på våra egenmustade äpplen i trädgården förra hösten. Och den har stått och lagrats sen förra sommaren. Fantastisk potential, men jag lagrade den med ekspån för att få lite ek-karaktär. Men jag insåg ju ganska snabbt att jag hade ju haft i ekspånen för länge, så att den smakar alldeles för mycket ek. Så den är god, men det hade varit mycket bättre om det hade varit mindre eksmak i den. Vi har ju dessutom, annars har vi ju våran 10 liters dunk som vi sätter ner i krypgrunden i höstas också. Den har ju stått där sen dess, och den ska vi snart plocka upp och flaska, tänkte jag, inför sommaren. Så det kommer ju i ett avsnitt ganska snart, tänker jag. Så, nu ska vi smaka på det här då. Vi måste ha ett glas också. Så där ska vi se hur det här smakar då. Lite mer persika nu i alla fall. Skål. Persosmaken är ganska lagom, tycker jag. Så jag tycker vi nöjer oss med själva persikan. Ska vi tillsätta lite extra socker då. Jag tänker 100 gram socker per liter ger, var det 0,30 i hydrometervärde, så jag tänker att jag har 4 liter här, lite drygt. Vi tillsätter 50 gram socker, för målet är ju att hamna på 0,15. Jag för mig ungefär att 100 gram socker ger 0,30, så därför så tillsätter vi 50 gram socker per liter för att hamna på hälften av det. Så att vi hamnar på 1,015 i hyllimetervärde. Och skulle det bli lite mer eller mindre, det spelar ingen jättestor roll. Vi ska ta och smaka på det här. Så vi ser 200 gram socker här då. För att hamna på en god... Lite torrare ändå än en kommersiell köpesida på bolaget liksom. De är ju annars väldigt söta, men vi ser, vi kör i 200 här. Cidern brukar ju framförallt min fru och döttrar dricka annars. Så sådär, 198 gram socker. Ska vi ha en tratt också, det är såklart. Så. Jag tror faktiskt att det kommer bli skitbra. Sen så kommer jag också... Socker är ju en smakförhöjare. Så att... Sockret kommer också att öka på persikosmaken. Helt klart. Så... Vi ska se vad det blir. Det som man brukar säga, hembryggning är ju alldeles utomordentligt bra en träningshobby. Så ska vi se. Vi har lite kvar. Fan. Jävla konstigt, ska alltid hända. Även om inte ena kolsyra. Fan, det är oundvikligt.
Ja, jag tycker det ser bra ut. Vi tar upp den här sista. När vi smakar på sötman här. Nej, vad fan. Hur mycket spill idag, känner jag. Det kommer bli skitbra ju. Ska vi se, ska vi kolla också om vi lyckades pricka rätt vad det gäller kol eller sockerhalten. 1,015. Ja, 1,018. Nu har i och för sig anledningen till det att det blir lite högre än nog. Den här är ju faktiskt, när man tänker efter, jävligt söt. Det är ju som en sirap liksom. Den är ju väldigt tjockflytande. Så ja, nu har vi nog förklaringen till det. Men 1,018 då. Men det blir ju helt okej, tänker jag. Nu ska vi göra något riktigt kul, tänker jag. Vi har ju använt fat och lite sånt i kanalen förut för att kolsyra cider. Men vi har ju inte använt... alltså det är ju många som vill testa hur det funkar att använda fat. Och det är en ganska stor investering och sådär. Men det finns ju genvägar, eller omvägar, för att komma runt det. Och därför har jag ett sånt här litet PET-fat. Och det här kallas oxibar, tror jag. Jag ska bara hälla ut lite starkärn och sånt i här. Så det häller vi ut. Men jag tänkte att vi skulle testa att använda detta då till den här sidan. Nu är det ju inte, kommer att hålla inte allt räcka. Nu kommer jag att kolsyra det andra för hand i vanliga PET-flaskor. Eller en vanlig PET-flaska, tänker jag. Men de här är ju väldigt smidiga. Det finns i olika storlekar. 4 och 8 liter tror jag är de som finns i de här, av den här tillverkaren då. Perfekt att ha med sig någonstans man ska åka bort. Jag hade med mig den här till en kompis. Vi skulle ut för några veckor sedan. Jag fyllde på den med min hemmabyggda ale. Och tog med mig den i bilen ner i den här. Höll den i den här bara helt enkelt. Och koppla på som kolsyretub och en vanlig picknickkran, så är det ju helt skitbra och smidigt att ta med sig. Till stranden eller en polare eller någonting, lägg den i en kylväska bara med lite kylklappar, så har du ju kall öl liksom hela dagen på stranden. Om du nu bor så som jag då. Eller sjön eller vad det nu kan vara. Så vi ska testa då och köra på den här. Så vi... Nu är ju inte detta, vi skulle ju kanske haft en hävet här, men ja, vad fan, jag är inte jättenoga med cider. Risken för oxidering är ju väldigt liten och jag känner att den här kommer försvinna väldigt snabbt. Så därför så kör vi på den direkt i det här lilla fatet då. Så, vi kör inte på mera så. Sparar vi det till en PET-flaska så vi kan ta köra lite cider ikväll, tänker jag. Detta är ett filter då som man får med ifall man skulle ha någon humlad öl eller något sånt. Det behöver vi inte just nu, eller i det här fallet, så att vi kör bara på den här. Så. Sådär. Man får ju med en väldigt lång slang här. De här paketen man köper. Man köper ju själva fatet här. Man köper själva toppen här separat. Slangen man får med passar ju de stora 8 liters svarten. Som att man får kapa en bra längd på de här. Så att de går ända ner i botten liksom. Så ska vi ju
puncha det här. Ja, vi tar det när vi hämtar fatet. Men vi ska puncha ut det här, få ut luften ur fatet. Och så ska vi ju egentligen bli klara. För att vi ska kolsyra det här då. Ja, och sen ser paketen ut då. Man köper de här kittet då. Detta är till mitt 8 liters fat som jag inte har använt ännu. Detta är faktiskt, och det är en annan bra grej man kan använda de här till. Man behöver ju inte brygga saker i dem. Man kan göra kolsyrat vatten och lägga i kylen. Detta har jag använt tidigare för att köpa en sån SodaStream energidricks extrakt liksom. Så jag körde energidricka i denna. La in den i kylen. Lät den ligga så här. Och en picknickram. Man kunde ta sin energidricka när man ville. Väldigt uppskattat för ungdomarna i hushållet. Men då. Så har vi gjort då. Vi har kopplat på gas in på den röda. Gör så här så ni ser kanske lite bättre. Vi ska ta någon genomgång av hur de här faten funkar. Men jag tänkte att jag ska göra en speciell video för de här också bara faten i en annan video. Här har vi kolsyra in på den röda. Här har vi en säkerhetsventil. Vi ser här nu. Kör på lite här. Så drar man i ringen här och så tömmer man ut kolsyra in. Så. Och den löser ut ganska tidigt. Jag tror det är på. Där kommer den. Den lyser ut automatiskt på 40 psi ungefär. Så. Så vi kör på, nu har vi purchat det, vi kör på. Så där helt enkelt. Nu är ju det här fatet lika hårt som en helt vanlig stor 2 liters kola man köper i affären liksom. Så att den är hård och bastant. Och sätter ut den här kylen. Och kommer gå och trycka på lite kolsyra då och då för att det ska få upp halten. Jag tänker att den här kommer nog passa sig med väldigt mycket kolsyra på den här sidan. Så ska vi väl hoppas att det blir bra. Jag tror inte jag kanske tappar den flaskan då. Vi får se hur bra den blir. Men där avslutar vi väl då dagens avsnitt. Och så ska vi se i nästa avsnitt i den här playlisten. Då ska vi ju såklart smaka på detta med kolsyra och allting. Förhoppningsvis en fin sommardag. Eller så kanske vi faktiskt, om det skulle vara väldigt fint väder, så kan vi ju köra provsmakning nere vid havet eller något sånt. Tillsammans med lite barn kanske eller någonting. Så ja, tack för idag. Vi ses i nästa avsnitt utav Hembrinne för alla. Ha det bra. Hej hej.